all Johan och Stina, det stod vid en brunn och pratade strunt med varandra. Och Karl Johan vattnade sig i mun när blicken till Stina tog vandra. Ja, nu är det påsk, sa Karl Johan till slut och torkade sig om sin snusiga tryck. En stund då, sa Stina, och hivade upp ett ämbar så vida det stängte. Det skulle se ut i tidernas lopp om man är en tocken och skänkte. Du är så dum, sa Karl Johan på skämt. Då är mera går inte i dig bestämt. Förstår du ej, Stina, han sedan där till. Att du är en sjuhälsikes fröska. Då får en krama en så många en väl och ge dem en puss ut i påska. Puss till, skrek han där på i rungande takt. Men till det skulle aldrig Karl Johan ha sagt. För Stina var ju på nästa tag med. Hon tog herr Karl Johan och satt den så sakta och varligt ner i närmsta fördjupning med vatten. Här har du, hon sa, men han satt på sin stöd. En gång i ditt liv fått en riktig kurs.